Val av marknadskanaler. Kundernas köpbeteende har förändrat sig mycket på senare år och det är viktigt att du tar hänsyn till det när du bygger upp din egen marknadsföring och försäljning. Studier visar att över 90% av alla köp förbereds och planeras genom sökningar online. Idag behöver man inte gå till en butik för att få tillgång till produktinformation. Detta och mer därtill finns på nätet. Kunderna ägnar allt mer tid åt sociala medier när de ska köpa saker. Det är idag lätt att komma åt produkttester samt se vad andra kunder tycker om dig och dina konkurrenter. Allt är idag väldigt transparent. Allt fler köp genomförs direkt på nätet och får varan levererat hem. Allt fler köp beslutas i grupp, både hemma och på jobbet. Kunderna köper allt fler produkter som tjänst och betalar under användning, som exempel leasing av bil. Allt fler tjänster är gratis, vilket innebär att leverantörerna tjänar pengar på något annat. Ta exempelvis Facebook, som är en gratistjänst men som tjänar pengar på att sälja annonser. Vad betyder allt det här? Jo, leverantörer kommer in senare i kundens köpprocess än tidigare. Det är inte lika lätt att följa kundens köpprocess och leverantörerna har tappat kontrollen över hur kunderna köper. Idag finns det i högre utsträckning mer pålästa kunder och som ofta kan mer än leverantörerna om vilka lösningar som finns och vad som skiljer dem åt. Din digitala närvaro är ett måste för att möta kunden. Om kunden inte hittar dig på nätet får du svårare att påverka. Vi har pratat både om säljtratten och om hur kunderna kan behöva hjälp med att köpa, och med dessa insikter så kan det lätt bli väldigt mycket marknads- och säljarbete som ska göras och kostnader som måste täckas om du ska kunna nå dina säljmål. Det är därför viktigt att fundera på hur du kan marknadsföra dig och sälja så effektivt som möjligt. Det och vilka verktyg du kan använda ska vi tala om nu. Den digitala marknadsföringen och försäljningen har genomgått en ordentlig förändring på senare år och som innebär att leverantörers sätt att bearbeta sina kunder också har förändrats. Det betyder att det har blivit både svårare och lättare att sälja framgångsrikt. På konsumentmarknaden har det tidigare varit relativt kostsamt att bearbeta kunderna på individuell nivå, och därför har massmarknadsföring varit ett vanligt sätt att bearbeta kunder. Med dagens digitala verktyg finns det helt andra möjligheter att bearbeta individer kostnadseffektivt. På företagsmarknaden, där personlig försäljning har varit ett vanligt sätt att bearbeta kunder, så innebär digital marknadsföring helt nya möjligheter att på ett mer kostnadseffektivt sätt fånga upp kunderna tidigt i deras köpprocess. Vi ska ta fram säljtratten igen och visualisera hur många kunder som du behöver nå för att få en betalande kund. Det kan lätt bli väldigt mycket marknads- och säljarbete som ska göras och kostnader som måste täckas om ni ska kunna nå dina säljmål. Av den anledningen behöver du marknadsföra dig och sälja så effektivt som möjligt. Vi har ju redan sagt att potentiella kunder faller bort för varje steg under köp- och säljprocessen. Ett ord som vissa använder för att beskriva hur effektiv man är på att föra sina kunder vidare mot köp är konvertering, och måttet kallas konverteringsgrad. Här har vi gjort ett enkelt antagande om konverteringsgrad, det vill säga hur stor del av kunderna som går vidare i köpprocessen. Vilken är konverteringsgraden här? Du ska få en ledtråd. 2 av 3 tänkbara kunder faller bort för varje steg. Svaret blir då 0,33. 1/3. Nu kan vi räkna ut hur många tänkbara kunder vi måste ösa in i den breda ändan av tratten för att det ska komma ut en enda beställning i den andra smala änden. I det här fallet skulle det alltså krävas 243 möjliga kunder in i tratten för att en ska komma ut. Om vi nu också skulle anta hur mycket marknads- och säljarbete och kostnader som uppstår i varje steg, så kan vi ana att det skulle krävas väldigt mycket arbete, tid och pengar för att vinna varje ny kund.
Faktum är att många nystartade företag inser att deras säljmål antingen är alldeles orealistiska eller att de måste hitta ett mycket effektivare sätt att jobba på än de först tänkt sig. Nu blir vi väldigt motiverade av att trimma säljtratten och jobba så effektivt som möjligt. Eller hur? Det finns en rad olika verktyg och kanaler du kan använda för att marknadsföra och sälja ditt erbjudande på ett sätt som hjälper kunderna att köpa. Som du ser så har vi delat upp kanalerna i analoga och digitala kanaler. Vilka som kommer att fungera bäst för just dig och dina kunder beror på kunden, vad köpet gäller, kundens köputmaningar, vilket steg i köpprocessen vi talar om. Här är några exempel du bör överväga. Som vi talade om tidigare så startar kundernas köpresor på internet. Av denna anledning ska vi tala om digitala verktyg för marknadsföring och försäljning. Här finns ett stort urval och du kommer sannolikt att jobba med en mix av dessa. Idag talas det mycket om content marketing. Det handlar om att du tar fram och distribuerar innehåll om produkten, tjänsten och annat redaktionellt innehåll i dina kanaler. Innehållet ska vara relevant och värdefullt i syfte att attrahera kunder och få kunderna att agera på ett sätt som leder till köp. Här är några ställen där du kan jobba med innehåll för att vinna kunder. Vi börjar med din hemsida. Idag har i princip alla företag en hemsida. Även om du inte säljer på nätet så kan du räkna med att många kunder kommer att hitta dig där när de googlar. Det är på hemsidan där kunderna kollar upp dig, läser på och förbereder sitt köp och därför är det väldigt viktigt att kunderna hittar dig när de googlar. Tänk på att kunder som googlar redan är motiverade och du kan komma in tidigt i köpresan. Det är en stor fördel jämfört med att själv söka upp kunder på måfå utan att ha en aning om tajmingen är rätt eller inte. Tänk dig att din hemsida är som att komma in i din butik. Precis som du behöver fylla din butik behöver du utforma din hemsida. Men först behöver kunderna hitta till dig. Ta reda på vilka sökord de använder när de googlar och se till att använda samma ord i din digitala marknadsföring. Se till att ha en bra balans mellan produktbeskrivning och nyttan med din produkt eller tjänst. Låt det inte bli för tekniskt. Om kunderna behöver hjälp att greppa sina behov och identifiera rätt krav så är det viktigt att även ha med information som handlar om kundernas situation och behov som de känner igen sig i. Genom att skriva om kundernas behov visar också att du verkligen förstår dina kunder. Idag hittar du både konsumenter och företagskunder på Facebook, LinkedIn, Twitter och Instagram och många lägger upp filmer på YouTube. Många företag har egna sidor på sociala medier när de kommunicerar med sina kunder via inlägg och chattfunktioner. Förutom egna sidor så finns det olika intressegrupper där man samlas kring ett intresse för en viss bransch eller fråga. Vad du gör i sociala medier, vare sig du är där som privatperson eller för ditt företags räkning, så räkna med att det gör avtryck. Tänk på vad du publicerar och skriv gärna ner några riktlinjer för hur du ska kommunicera i de medier du väljer. Nu går vi över till digital annonsering. Att annonsera digitalt betyder att du kan välja precis var, hur länge och för vilka du vill synas. Du kan synas med annonser eller sponsrat innehåll på sociala medier eller bannerannonsering på andras hemsidor, bloggar eller tidningars nyhetssidor. Grunden i digital annonsering är att välja ut sin målgrupp. Det finns olika kriterier som du kan basera ditt målgruppsurval på, som exempelvis olika attribut, intressen, problem, relation, geografi med mera. Har du identifierat dina kunder väl kan du rikta din annonsering till din målgrupp med stor träffsäkerhet. Med digital annonsering har du stora möjligheter att testa dig fram genom att mäta och analysera kundernas beteende när de ser dina annonser. En specialist på Facebook-annonsering kan idag följa upp kundernas beteende genom mer än 300 mätetal.
Det gör att annonserna kan trimmas kontinuerligt för att ge största möjliga effekt. Vi går vidare till e-mail. Många tror att mejlmarknadsföring spelat ut sin roll, men faktum är att det skickas enorma mängder marknadsföringsmejl. Mejl är dessutom en billig form av marknadsföring. Många slåss om kundernas mejlboxar som mejlar bara ut om det verkligen är relevant för kunderna. Rena säljmejl brukar inte ha något stort genomslag. Vi går vidare till webbinar, som är ett gruppkundsmöte online. Ett webbinar kan vara ett smidigt sätt att nå ut på ett kostnadseffektivt sätt. Att delta i ett event online har flera fördelar, som att kunderna som slipper förflytta sig. Du kan då nå ut till flera över ett större geografiskt område. Precis som för många av de andra verktygen så är utmaningen ofta att vara relevant i kundernas ögon. När det bara krävs ett musklick för kunden att lämna eventet så blir det verkligen viktigt att fokusera på ämnen som kunderna prioriterar. Var tydlig med en agenda, avsätt tid för frågor och håll tiden. En bra marknadsföring bereder väg för försäljning och nu är frågan om kunden vill köpa av dig online, analogt eller både och. E-handeln ökar varje år, men beroende på vad du erbjuder och hur lätt eller svårt det är för dina kunder att köpa så kan det effektivaste sättet vara att sälja på nätet. Det kan också vara så att din hemsida bara ska hjälpa kunderna fram till slutet av köpresan, men att själva affären sen ska avslutas i butik, på telefon eller genom fysisk försäljning. Så är det ofta när erbjudandet är komplext och kunden behöver mycket rådgivning. För den som startar ett nytt företag finns gott om olika färdiga onlineplattformar som man kan köpa som tjänst. Vill du veta mer om hur du etablerar din digitala närvaro hänvisar vi dig till Googles Digitalakademi. Nu har vi tittat på de digitala verktygen och vi ska nu gå igenom de analoga säljkanalerna. Vi inleder med personlig försäljning. Denna form erbjuder störst möjlighet att skräddarsy diskussionen med kunden och att möta kunden där kunden är. Men det är en väldigt dyr försäljningsform, speciellt om vi talar om uppsökande försäljning där säljaren åker ut till kunden. Det blir sannolikt ett flertal kundmöten innan det blir affär. Denna typ av försäljning används ofta när både lösningar och köpprocesser är komplicerade och värdet av lösningen är så hög att det går att motivera de höga säljkostnaderna. Det har också blivit väldigt vanligt att fånga upp nya kunder på internet först och sen hjälpa dem digitalt tills de blivit mer mogna innan en personlig säljare kopplas in. Telefonförsäljning är en annan form av personlig försäljning som fortfarande fungerar som en viktig kanal för många. Tyvärr har denna form missbrukats och fått lite dåligt rykte på grund av alla som försökt trycka ut sina erbjudanden. Denna form av försäljning är inte alltid så uppskattad av kunderna, så här gäller det att tänka sig för. Du behöver ha något relevant att komma med och ringa vid rätt tidpunkt. Det krävs också ganska mycket träning för att bli duktig på telefonförsäljning. Antalet fysiska butiker spås minska i framtiden som en följd av e-handeln. Samtidigt så erbjuder fysiska butiker kunderna möjligheter att klämma, känna och prova på ett enkelt sätt. Idag arbetar många företag med onlineförsäljning för att också kunna erbjuda någon form av digital närvaro och tvärtom. Nu har vi gått igenom alla kanaler. Nu får du testa dig fram och se vilka kanaler som hjälper dina kunder vidare mot en beställning. Det finns en bra process att utgå ifrån i testfasen. Processen kallas Lean Startup och som bygger på att man på så kort tid som möjligt ska gå från antaganden till verifierad fakta. Det handlar om att lära sig om vad som fungerar för att inte blint börja exekvera för tidigt. Genom att experimentera i nära kommunikation med potentiella kunder minskar risken att man satsar på fel kanal. De olika stegen bygga, mäta och lära upprepas tills man funnit en väg som ger resultat. I första steget bygga
behöver du ta reda på hur det går till när kunderna köper liknande erbjudanden som ni har. Du behöver identifiera vilka steg i köpprocessen som är viktigast för att du ska lyckas och vilka utmaningar kunderna stöter på där. Ta reda på hur du kan identifiera hur ni kan stötta kunderna. Du behöver välja effektiva verktyg och kanaler för att göra det. Och slutligen börja bygga ett köpstöd. Nästa steg är att mäta dina insatser. Med digitala verktyg finns flera sätt att följa hur kunderna beter sig på nätet, på din hemsida och klick på annonser eller länkar. Bestäm dig för hur du ska mäta dina och följa dina insatser så att du snabbt kan göra justeringar om du ser att kunderna fastnar i något steg. Det är lätt att mäta likes, men svårare att mäta hur likes påverkar försäljningen. Fundera sedan på hur du kan mäta att din marknadsföring hjälper kunden vidare till nästa steg. Sista steget är lära. Glöm inte att reflektera över vad som fungerar och vad som inte fungerar och försök att lära dig något efter varje aktivitet ni gör och trimma din försäljning och marknadsföring. När du har satt ditt säljmål handlar det alltså om att kombinera digitala verktyg och andra sätt att marknadsföra och sälja ditt erbjudande på smartast möjliga vis. Genom att hela tiden mäta och utvärdera vilka åtgärder som konverterar, det vill säga fungerar, trimmar du sedan effektiviteten i din marknadsföring och försäljning. Det här exemplet är gjort med ett företagsköp i åtanke där någon form av rådgivning behövs som köpstöd. Det skulle till exempel kunna röra sig om en privat primärvårdsmottagning som upplever att det existerande journalsystemet inte fungerar tillräckligt bra och eventuellt behöver bytas ut. Vi behöver hjälpa kunden i 3 steg. 1. Fånga upp kunden och motivera kunden att ta tag i sitt behov. 2. Hjälpa kunden ställa krav, välja väg och välja dig. 3. Hjälp kunden ta beslut och att genomföra köpet. För att påverka hur kunden ser på sitt behov och möjliga lösningar är det viktigt att fånga upp och hjälpa kunden genom den tidiga köpprocessen innan en personlig diskussion med kunden tar vid. Om det behövs ett inslag av personlig försäljning eller inte varierar från fall till fall. Många moderna företagslösningar inom till exempel IT marknadsförs och säljs helt och hållet på nätet. Ett journalsystem till en vårdkund lär dock fortfarande kräva en del personlig försäljning med tanke på hur känslig funktion det är som ska hanteras och de integrationer som lär krävas med andra system. Kunderna behöver bli medvetna om att du finns genom till exempel mejlutskick, inlägg på sociala media och digital annonsering. Dessa aktiviteter måste vara relevanta för kunderna. Det betyder att dina marknadsaktiviteter måste vara så pass intressanta att läsa om trots att de inte har något köp på gång. Lägg fokus i ditt budskap kring de utmaningar som andra kunder upplevt och hur de löst dem snarare än detaljerade beskrivningar om din produkt eller tjänst. I det här fallet så skulle man till exempel kunna skriva om vårdens utmaningar med journalsystem och hur man själv utvecklar nya lösningar på dessa. När kunden råkar ut för en triggerhändelse gäller det att du snabbt fångar upp kunden eller att kunden hittar dig vid sökningar av information för att lära sig mer om vilka möjligheter som finns. Håll koll på dina tänkbara kunder på LinkedIn och i databaser. Din hemsida behöver sökordsoptimeras, det vill säga ta reda på vilka ord kunden söker på så här tidigt och se till att använda dem. Du kan bannerannonsera med triggerhändelsen i fokus. Du kan lägga information på hemsidan som hjälper kunden ta tag i situationen. När kunden ska bilda sig en uppfattning om det är dags att ta tag i situationen eller kan skjuta det hela på framtiden gäller det att ha information på nätet som förstärker kundens problem. Nu gäller det att hjälpa kunden att göra slut med dagens lösning. Det kan man göra genom att vara sökbar på nätet och se till att använda de ord som kunden använder i sökningar. Du kan ha problematiserande artiklar på din hemsida.
Du kan erbjuda webbinarier on demand som handlar om kundernas utmaningar och visa att de går att lösa. Sen, när det är motiverat, kan du kontakta kunden direkt för ett första personligt möte. När kunden har beslutat sig för att ta nästa steg börjar kunden leta efter information om vilka alternativ som finns och vilka leverantörer som verkar vara ledande. För kunden handlar det nu mest om att få grepp om vad som finns att göra och titta närmare på ett par alternativ. För dig är det viktigt att ge kunden hopp om att behovet går att lösa och varför er typ av lösning är att föredra framför andra. I exemplet med journalsystemet vill vi förstärka problemet och betona vikten av att agera genom att hjälpa kunderna att identifiera alla konsekvenser av att ha ett system som inte fungerar tillräckligt bra. Sen vill vi hjälpa kunderna förstå vilka olika typer av system som finns och vad man ska tänka när man väljer typ. Det är också bra att ge exempel på hur kunder lyckats lösa sina utmaningar med hjälp av den typ av system man själv erbjuder. Nu är din sökordsoptimerade hemsida perfekt för att hjälpa kunden lära sig hur hen bör tänka kring tänkbara lösningar och vägvalet mellan olika sätt att lösa sitt behov. Det är också webbinarier eller färdiginspelade videos med information, tips och råd. I vissa branscher är mässor fortfarande en viktig informationskälla för kunder och drar mycket folk. Mässor är dock dyra att delta i, så tänk till ordentligt först om mässor är tillräckligt effektiva för just dig. I journalsystemsfallet vill vi säkerligen ha personlig dialog med kunden i den här fasen. Att komma in i affären när kunden redan formulerat sina krav brukar inte vara så framgångsrikt. Det är också mycket viktigt att hjälpa kunden att identifiera viktiga krav inför den kommande utvärderingen av olika lösningar. Tänk på att kunder är lata och ofta gärna tar hjälp av checklistor och mallar. I vårt exempel skulle vi kunna tänka oss att ha med en checklista eller ett blogginlägg med tips på vad man bör tänka på när man kravställer och utvärderar ett journalsystem. När kunden ska jämföra er lösning med andras fyller hemsidan en viktig roll som informationskälla. Det kan också personlig försäljning göra. Vid ett komplext köp som ett journalsystem brukar kunderna ha många frågor och saker som måste diskuteras på slutet. Här gäller det att finnas till hands både online och på hemsidan och personligen för att lotsa dem igenom de sista utmaningarna innan de kan besluta sig. Tänk på att du kan behöva hjälpa din kontaktperson att övertyga sina kollegor och chefer att förankra din lösning internt.